So this is a machine, a device that's been constructed in all serious purposes to make men experience the pain of labor. Yeah, sort of. We use it for labor, but also for rehabilitation. Okay, of course. Not only for this type of... What kind of rehabilitation? ACL, athletes, hamstring. He thought heroin. He thought it was like a rehab thing. Oh, no. Amy Winehouse. But can we give him some... I think this one could be possibly bad also for women who haven't given birth yet, that they could be scared. Yes. I'm not a good example. For hit it. So. Give him a maybe. Oh, great. Oh. So, that's great. So what? Det går inte att beskriva! Det går inte att beskriva! Du förstör lite också. Oh. So what? That's a little bit more than we did before, like a 3.5. No! Yeah, this, sorry. Det här var, berätta Kim nu, alltså en 3.5 på en 10-gradig skala. Det vi alldeles strax ska röra oss upp mot en 10. Have you given birth yourself? No. You haven't yet? No. So this, but you've tried it? Yeah, the machine on my stomach, yeah, but giving birth, no. Okay. Ska vi göra så att vi också kanske tar in en kvinna som sannoliken vet hur det är att föda barn? Herregud, hon har fött 8 stycken alldeles själv från familjen Annorlunda, Sveriges egen octomom, Madeleine Ilmrud! Hej, Madeleine! Hej! So, welcome hit. Thank. I will both speak English and Swedish in a very, very complicated manner, but I'm sure it'll be fine. Yeah. Hit him with a 5, just so we get going. Och Madeleine, vad är det? Ska du hålla min hand? Är det... Stoppa! I should say that stoppa min stopp in Swedish. Madeleine, du har fått 8 barn. Är det värst första gången, eller? Ja, alltså, värst. Det är jobbigt. Det känns ju varje gång. Jag hoppas verkligen inte min fru ser det här, för det är ju hemskt för henne så att det här ska göra. Hon har säkert förstått redan tidigare, Filip, att det är ganska smärtsamt. Ja, men tycker, upplever du att det gör ont att föda barn, eller? Ja, det känns. David, är det något jag kan göra, eller vad tycker du jag ska... Alltså, vara närvarande. Ja, men det är jag ju. Ja, men för din fru. Ja, men nu menar jag nu här idag. Han tänker inte en sekund på sin fru i det här ögonblicket, utan nu är det bara... Ska jag andas på något sätt? Eller? Andas in genom näsan och ut genom munnen. Okay. So you said we've been to 5 now. Mm-hmm. 6 maybe. Maybe 7? Hit him with a 7. Okay. Andas, andas, älskling. In genom näsan, in genom näsan. Ut genom munnen. Du fattar ingenting. Du fattar ingenting. Ska vi göra så att gänget i soffan kommer ner och stöttar dem lite här också? Det kan vara trevligt nu. Kan vi passa på att fråga David Batra, du har varit med på någon förlossning antar jag? Ja, det är ju otroliga smärtor. Alltså, min fru höll mig jättehårt i armen. Så det var jätteont. Nej. Filip, lugna dig nu. Men vad fan? Du kan inte trassla in i de här sladdarna. Nej, men jag följer med om vi ska liksom ha den här nästa vecka. För så, lägg den nu, här, lägg den ner nu. Nej, men jag måste vara. Ja. Det är lite kaosartat här nu. Jag försöker bara komma... Du missade David roliga skämt här. Han sa att det var otroliga smärtor. Min fru nöp mig i armen jättehårt. Men hade din fru ont när hon födde barn eller? Ja, men det har väl aldrig. Men jag det är väl would you consider me a very sort of a pussy? Am I a pussy? No, you're not. But yeah, remember women have to go through about 16 hours and sit down. Sit down. I think we should go to an 8 and then 10. So first 8, sit down. Så gör ni redo nu. Don't be stressed. Breathe. Be närvarande, Filip. Robin. Slappna av. Okej. Mot jag har ju. Jag har en näsduk här. Precis. Vänta lite. Åh, vi har gjort in genom näsan. Du jävla galning. En sekund ska du göra. Du ska göra 10 i en sekund. Du har 1:50 kvar på programmet. Lugn nu. Nu samlar vi oss allihopa här. Inject the thing again. Take a deep breath, Philip. Alltså, jag måste bara säga så här. Jag skäms. Jag vill verkligen säga. I'm embarrassed. No, very embarrassed. Don't be embarrassed. Jo, men tänk om jag var kvinna. What if I was a woman? Jag vill bara säga det, Filip, att en del förlossningar kan alltså ta 18 timmar av det här. Nu har du inte ens 18 sekunder. But it's not 18 hours and pain like this. No, it's on and off. The first hours you don't have... Yeah. Så vad säger ni? Nu är det väl dags för den här 10:an som är så... Nej, men vad fan! Just...
Du är dum i huvudet. Nu börjar, let's start with the three. And nej, vad då? Three and then... Tänk på Madeleine här nu. Filip, är du med nu? Ja, du är absolut bäst här av alla. Men då, so you go gradually now. I'm going to a three, so you can breathe easily. Oh, yeah. Just breathe easily. Och David, håll i min hand där nu, för det här är på riktigt. Alltså. Det här är på riktigt. Ja, in med näsan. Och så in i huvudet. Nu. Go to ten. Krysta. Nu är det tio. Thank you very much, team. Tack till alla gäster här ikväll. Madeleine, Anna, David, Robin. Filip Hammar har fått en flicka ikväll. Han har lärt sig att förstå en skärm av hur kvinnor har det. Kanske är han en av de mest jämlika männen vi har. Just nu, som sagt, breaking news tillbaka. Sista veckan, nästa vecka. Det blir magiska gäster. Det blir roligt.